Dagens avsnitt av min julkalender. Så tänkte jag att vi ska göra den här klassiska Mentos läsk experimentet. Men vi ska testa att göra det med julmust. Och vi ska göra den på ett lite, inte jätteannorlunda sätt, men vi ska göra det på ett annat sätt. Istället för att bara lägga i en Mentos så såg jag på en video för många år sedan, jag kollade på det här. Han typ mixade ner sina Mentos, kör in dem i mikron, formar dem till en lång korv, sätter på korken, i korven har ett hål och det bara... Så vi ska prova det. Så att nu ska jag hacka mina Mentos. Jag köpte med mint för jag fick för mig att det är bäst. Det gick inte att dela dem så jag fick liksom mikra dem allihopa och nu försöker jag liksom få dem att bli en lång sak här. Vi måste liksom få den att bli lite mer avlång och smal. Så typ. Nu kan man inte ta i den. Så. Nu ska den här bara stelna lite då. Utan att fastna här på. Nu är vi ute. Felicia bär läsken. Och jag har... Staven gick sönder. Men jag tror inte den kan vara så stor i alla fall. Men du ska göra en gång, Lin. Ja, men nu är det inte så djupt. Nu ställer jag ner det här. Jag har gjort ett hål i den riktiga korken. Jag är typ lite rädd. Felicia, du har skakat den. Ja, ah, det var ju länge där. Nej, det var ju bäst. Du, det är ditt fel. Du kan inte skylla på mig. Gud. Vi tar den sista biten med. Nej. Vi gör så här istället. Skaka mycket då. Om man gör så här då. Nej. Det är ju klart att du åker ut när du håller den neråt. Det är så kladdigt. Ja, men kolla hela gräsmatta. Kolla, alltså. Det är ännu skit. Det är rent. Vi syns imorgon igen i nästa video. God jul, ha det bästa. Åh, nej.